Hail to the king, baby. Upp den snubbe här! Fattar ni huvudet, han dog. Det är någon som skjuter mig. Kom, spring dit, han dog. Jag dödade en jävel, jag sköt han rakt ut. Oh, this guy's in front of me. Knocked one of them. Ah! Vilket skott. Three guy. One down. That one, this one left. He's running. I see him. I killed him. Nice. Yeah, too bad we couldn't loot those guys. I need meds. Jävel vad satt han gjorde. Det här skottet kan ju ni skicka till månen.
Wow. Fuck off. Han svor åt mig. Va? Mm. Han sa fuck off när jag drar. Apocalypto. End of the world. Apocalypto. Searching for that special girl. She's the last one in.